Då ska vi kolla med på den här utställningen vi fick höra lite grann om innan från Sörmlands museum. Ja, och det Sofia stämmer. Lite på. Hur gick det med t-shirtarna? Ja, det var det jag tänkte fråga er. Hur gick det med tröjorna? Hittade ni dem? De låg längst ner i lokalen. Det var några som hittade dem. Var det några som fick alla rätt? Berätta vad man skulle göra. Jo, poängen var alltså att man skulle para ihop 4 vita t-shirtar med inköpspris, alltså för kund, med tillverkningsland och med vilket material den här t-shirten bestod av. Och det är liksom knepigare än vad man kanske tror. Jag har inte lyckats själv någon gång faktiskt. Men den ligger kvar där borta i änden av rummet där borta till sidare. Ja, och nu har bildspelet börjat rulla här. Det är ett rullande bildspel. Och det är bilder från en utställning som då heter Koll på kläder som Sörmlands museum har producerat. Och det här projektet drog igång redan 2013. Och upprinnelsen, det var en forskningsrapport som visade att vi i Sverige idag konsumerar ungefär 50% mer kläder än vad vi gjorde vid millennieskiftet. Hur kommer det här sig och vilka konsekvenser får det? Det ville Sörmlands museum undersöka. Och det passade liksom bra att museet gjorde det här också. Med tanke på att Sörmland har en ganska lång historia av att producera textilier av olika slag. Och vi ville ju då ge ett historiskt perspektiv på det här med textil och produktion och konsumtion. Och ganska snabbt så påbörjades en insamling av konsumtionsdagböcker som ju Magdalena och Elias har berättat mer om, som ni har forskat vidare på sen. Så vi lät ungefär 100 personer skriva ner alla sina kläd- och skoinköp under 3 månaders tid och sen lämna in till museet så vi fick del av det här materialet. Och en stor del av dagbokskrivarna var högstadie- och gymnasieelever. Och det passade väldigt bra eftersom vi gärna ville närma oss just den målgruppen eftersom de konsumerar ganska mycket kläder. Och det här ledde också vidare till att vi så småningom ville köpa in och få tag i kläder av idag till museets samlingar. Vi har en stor del historiska kläder på Sörmlands museum, men inte så mycket från vår egen tid. Så några av de här dagboksförfattarna kunde vi helt enkelt kontakta. Och sen fick de lämna in sina kläder till oss. Och de visas sen också i utställningen. Här ser vi till exempel några av de kläderna. Och för att göra den här utställningen relevant då för målgruppen så tog vi också hjälp av fokusgrupper bestående av högstadie- och gymnasieelever i Sörmland och också av olika ämneslärare genom SO, NO, slöjd och hem- och konsumentkunskap. Så de fick liksom vara experter då och hjälpa till att tycka till i det här projektet. Och sen öppnade då den här utställningen i Retuna, återbruksgallerian i Eskilstuna, 2015. Och vi ser bilder från den utställningen när den stod där och också när den sen stod i Vallentuna. Den är alltså byggd som en vandringsutställning. Och den har vandrat runt på 5 olika platser tror jag. Och i utställningen så följer vi helt enkelt klädernas livscykel. Från fiber, som ni ser här, vidare tillverkning och konsumtion. Och sen landar vi i, vad händer sen med våra kläder? Hur kan vi ta hand om dem? Eller, och vad går bara i soporna? Och vi visar bilder, texter, kläder, lite rekvisita som man får känna och klämma på också. Och 2 olika garderober. Den här är från 1946. Vi är ju ändå ett museum. Och också en garderob från 2014 då, när den här dagboksinsamlingen genomfördes. Så valde vi att gestalta en av de här garderoberna som en tonårig pojke hade hemma. Och i samband med att utställningen också turnerade runt i Sörmland, Mälardalen, Stockholmsregionen så genomförde vi också skolprogram
i utställningen och i vissa fall också i intilliggande klassrum. Det är alltså närbelägna skolor som erbjuds möjlighet att ta del av skolmaterialet. Och det är där som jag kommer in i bilden. Jag stod helt enkelt för den pedagogiska biten i utställningen. Och det vände sig till årskurs 6-9 och gymnasiet. Och i ett tillfälle så hade vi också möjlighet att erbjuda en förlängd och utökad variant av det här skolprogrammet. Där eleverna också fick vara kreativa med återbruksmaterial och skapa nya saker. Och i det här projektet så har vi också genomfört ganska omfattande programverksamhet. Som startade redan långt innan själva utställningen var färdig. Föredrag med aktuella forskare. Det har varit visningar i magasinen, stadsvandringar på temat, workshops, berättarkaféer på bibliotek. Och sen när utställningen väl hade gått upp så fortsatte det här med fler föredrag. Klädbytardagar, 2 stycken. Och ett panelsamtal om hållbart mode. Där Yvonne till exempel deltog. Och nu då? Jo, nu är det så här att den här utställningen är tyvärr nerplockad. Men vi har stora förhoppningar om att kunna låta den återuppstå i en lite ny skepnad. I och med att Sörmlands museum också äntligen har fått tillgång till ett helt nytt museihus i Nyköping. Så hoppas vi att vi kan öppna igen där i en av våra stora salar och fylla på med ännu mer historiska plagg. Och förhoppningsvis också kunna göra en enklare variant av vandringsutställning som kan fortsätta få vandra runt. För jag menar, temat är ju fortfarande verkligen aktuellt. Och oavsett hur det blir med den här utställningen så kommer ändå Sörmlands museum att fortsätta jobba med temat eftersom hållbarhet är en viktig profilfråga för oss. Så just nu har vi faktiskt en utställning som heter Konsten att ta tillvara som handlar om slöjd och återbruk. Så är ni nyfikna på den så är ni varmt välkomna till Sörmlands museum. Tack snälla för att ni lyssnade.